Mina bästa tips för att få in mer hållbarhet i matlagningen. Planera dina inköp. Ät mer vegetariskt och handla efter säsong. Gärna svenska råvaror. Jag brukar prata om utmaningarna mot det demokratiska samtalet i en digital tid. Närmare bestämt desinformation, propaganda och näthat. Konsumenter i den här kommunen ska kunna handla lokala produkter.